Abra fortula, se freshtit. Ara. Abralame. Det er flott, Markus. Ja, det match för att. Har drag? Nej. Det går rolig. Vilket positivt. Det är väldigt bra. Ja. Fett. Du får vara han så vant 295. Den är just ja, ja, ja. Han var det fort då. Ja, det var jävligt fort. Ja, vi får se. Nej, jag kan se det i. Se det i. Ja, han tror jag kan starta nu. Du vet, du är så god i så du startar lite. Jag längre bak i helt. Litt längre bak i bra. Startar han bästa nu. Så det skrämmer lätt ut. Nu kommer Eirik. Du må gå ner där, eller? Jag tror att du Kom bort det. Ole. Ole. Det
Ha det bra, Alvar. Kolla mig. Kom igen, Marcus. Ser lätt ut, det är bra. Bra, Sindre. Bra, Mats. Herlig, Mats. Kom, Erik. Nå får du god rygg. Her er det akkurat.
Gå fort, Eivind. Bra, Markus! Hva synes dere? Kom igjen, Mats! Det er bra, Erik! Kom, Eivind! Bit deg fast nå!
Ha det bra, Sindre. Hola, mes. A ver, os hago, Fran. Hola, Mats. Det er herlig, Erik! Du har utlignet tempo I forhold til Stensås, så tar den snart igjen. Kom igjen! Ja, herlig. Ja, herlig, Martin. Bra, Ole! Ha en fin rigg! Well. Kom igjen, Kåle! Siste nå, kom igjen. Det bra, Kåle. Herlig, kom igjen!
Ja. Kom maar naar de schipper.